Sen semester och besviken på vädret. Lugn, glöm alla tankar på en sista minuten till varmare breddgrader. Sommarvärmen gör nämligen comeback till veckan. Enligt den senaste prognosen från Storm väntar nu sommarväder för stora delar av landet. Och det är framförallt i söder som folk kan njuta av varma solstrålar. Temperaturen börjar stiga mot mitten av veckan och kan krypa upp mot 25 grader. Störst värmechans är det i nordöstra Skåne, Kronoberg och Halland. Men bor du i de norra delarna av landet kanske den där sista minuten-biljetten kan vara lockande ändå. Här blir det nämligen betydligt ostadigare väder, men andra halvan av veckan ser ut att bli lite bättre.